Ja, välkommen till en ny video då. Året börjar närma sig sitt slut, eller det är typ slut. Det är måndag, jag ska åka lite snowboard har jag tänkt. Möter upp en vän där som kommer upp med sin vän. Vi ska åka lite, jag kommer bara ta en halvdag där för jag ska åka och handla lite sen tänkte jag. Men vi rör oss mot vad heter Romme. We can just check in, kick back, unwind, surrounded by widows that feel like mine. These are the people sharing you up. Tears is for tears when things go wrong. Oh, a friendly show, yeah, they got your back. With a love like that, there's nothing you lack. Ja, det var den där korta videon då. Nu är jag tillbaka i stugan nere vid vattnet. Men ja, det händer inte så mycket mer nu. Vi ska fira nyår här. Tack för det här året, ni som har tittat och följer mig och prenumererar. Så syns vi år 2025 helt enkelt. Så får vi hoppas att det året blir ännu mer videoår. Men ja, tryck en tumme upp, kommentera om ni inte gör det och prenumerera så hörs vi i nästa video. Ha det så bra!